Jag ersätter Örjan Svanen som är forskare på KTH. Jag är ju lärare också på arkitekturskolan och har jobbat med miljöprogramsfrågorna också som praktiserande arkitekt. Och vår tanke var väl egentligen att ställa den frågan, vad vinner vi på en stegvis upprustning? Det är delvis en retorisk grepp. Istället för att fokusera på problemen och titta på vad det är för potential i det här. Det låter ju som när vi hör dagens korta presentationer. Så det som jag uppskattar med den här samlingen är ju att det är ett tung förvaltningsperspektiv. Det vill säga, här finns mycket kunskap kring de här tekniska frågeställningarna. Och då skulle vi kunna ställa den frågan, vad vinner vi på en stegvis upprustning utifrån det perspektivet, att försöka lyfta fram några exempel. Jag vet att Örjan själv, som har forskat kring hållbarhetsfrågor och energifrågor under lång tid, att han är i en situation där han börjar ställa om från att forska på vad han kallar window of opportunity, att läget är så pass allvarligt nu för en mängd byggnader att det är nu vi har chansen att göra något. Det vill säga, det finns ekonomi, det kommer tillskott, det finns projekt, det finns ett samhällsintresse, det finns en mängd faktorer som pekar på att nu måste vi göra någonting. Och Örjan själv har börjat ställa om till att det kanske inte räcker. Vi kanske måste göra den här successiva eller stegvisa upprustningen och att den tar in en bredare mängd faktorer. Det låter inte som att vi behöver omvända oss själva. De flesta har pratat i de termerna. Jag tror också att det är en samhällsutveckling. Att vi går åt det hållet att vi inte riktigt kan tänka att vi ska bygga ett nytt miljonprogram eller att vi ska bygga om ett nytt miljonprogram. Men vi hade diskuterat en indelning i mindre grupper. Jag tycker diskussionen som har fungerat eller varit runt bordet har fungerat. Är det någon som är emot att vi stannar i stor grupp och för en diskussion? Ja, var det man redan? Ja, är det någon som vill vara i liten grupp? Mårten? Du kan få en egen grupp. Men mitt förslag då är att vi försöker komma fram till svar på två eller tre frågor inom det här. Är att försöka lista exempel på åtgärder eller projekt eller tekniska lösningar. Och det kan vara från stor skala till liten skala, men att försöka lista exempel som faktiskt svarar på flera än en fråga inom det här. För vi vet att det finns en teknisk dimension, det finns en ekonomisk dimension, det finns en social dimension. Det finns alltså väldigt många dimensioner i det här. En långsiktig förvaltningsdimension brukar läsa alltid fråga om. Ja, men hur funkar det här på sikt? För att vi måste förvalta husen. Och ni som fastighetsägare har delar det problemet. Det vill säga, ni ska inte bara avyttra husen till någon annan. Så det är den ena. Ge exempel. Och den andra som jag tänkte är, om jag ställer en provokativ, inte en fråga, men om jag ett provokativt påstående, så skulle jag säga att det är väldigt svårt om man har varit en del av att bygga problemet, så kan det vara väldigt svårt att vara en del av att lösa problemet. Hur många av er som var med och byggde miljonprogrammet? Sven har redan erkänt. Är det någon annan? Ja, vad bra. Då kanske vi har goda förutsättningar. Det löser sig med åren, för det
eftersom det är rätt många år sedan så kommer alla vi som var med vara i pension inom några få år. Så att det problemet behöver ni inte dras med så länge. Men man kan snäva ner det och faktiskt säga att är man också inom byggbranschen så finns det en mängd utredningar där man kan säga också att vi kanske inte är de mest innovativa på ett plan. Samtidigt som vi är de mest innovativa på ett annat plan. Vi löser problem hela tiden. Men hur... Mitt förslag på en annan, andra frågan då är, vad är någon radikal eller ny lösning eller vad är den mest svåra utmaningen som vi skulle vilja ta oss an inom den här frågeställningen? Vad är där vi skulle vilja rikta forskningen? Om man säger att jag kan studera med de här tunna ytskikten så kanske vi säger att det är mer intressant om man tittade på den här frågan om solpaneler. Nu vet jag att den forskningen också pågår, men som en hypotetisk fråga. Det kanske räcker med de två. Försöka få fram konkreta exempel som faktiskt löser flera än en frågeställning. Och två, om vi är tvungna att tänka nytt. Vad är det vi vill tänka nytt kring? Vad är det vi vill fokusera på? Är det någon som vill lägga till någon frågeställning? Eller tycker någonting... Självklart så finns det utrymme i den här diskussionen om det är någonting i presentationerna eller så som ni vill diskutera istället. Lyft fram det. Räcker det, Martin? Det tycker jag. Ja, vi har inte alls tänkt någonting. Det är det som är problemet när man stannar i en stor grupp. Att det blir tyst direkt. Om man är i en liten grupp och får en specifik fråga så är det lättare. Får jag säga en sak direkt då, bara som en möjlig provokation. Jag är inte säker på att vi behöver tänka så väldigt nytt. Det låter alltid så dramatiskt. Det är som att hittills har det varit på ett sätt och nu ska det vara på ett annat sätt. Jag vill återknyta lite till, det var väl Lasse Björk som sa... Ja, men vi har jobbat lite vartefter. Du, Siv, ska berätta om en stund att ni jobbar vartefter. Möjligen är det väl så att det nytänkandet är att vi ska jobba ännu mer vartefter. Men en hel del har vi låtit bli att tänka vartefter, så därför måste vi göra rätt mycket på en gång. Man kan ta något exempel. Svenska Bostäder äger radhus i Kista. Det bara går tvärs över gatan, de radhusen. Kanske behöver göra någonting för 1 miljon i varje kåk idag. Det är inte så konstigt, för går man tvärs över gatan där folk äger sina likadana hus, där kanske man har bytt kök 3 gånger och gjort i ordning badrum och duschrum minst 3 gånger. Reparerat fasaden och målat staketen ett antal gånger, för de har gjort det successivt vart eftersom behoven har kommit. Vi har lagrat på oss en sån mängd med åtgärder. Så där är vi kanske då av många skäl nu tvungna, och kanske också rätt och rimligt av sociala, ekonomiska alla skäl, att göra allt på en gång i den där kåkan. Det vill säga evakuering, för det går inte att bo i ett hus som ska göra så mycket på en gång. Då har vi liksom inte tänkt hela tiden åt lite vart efter, för vi har ansett att det var rationellt att i våra underhållsplaner. Man talar om eftersatt underhåll i miljonprogrammet. Jag är inte säker på att jag vill kalla det vi har på Järva Svenska Bostäder för eftersatt, utan det är ett planerat underhåll som ska falla ut nu inom 10 år med någon teknik. Men just det här att ännu mer kanske varit efter, men också vara beredda att göra effektiva och snabba genomföranden. Då man kanske på ett halvår evakuerar en kåk och sen är den klar, istället för att störa de hyresgästerna i 3 eller 5 år med en utdragen process. 1 år utvändigt, 1 år invändigt, 1/3 år gården. Utan där kanske det är sett i större skala, tagat efter, men i det huset allt på en gång. Men det är både och alltså. Jag fick en fråga, vad är målår?
eller kolla in medborgare lösningar som vi gör idag står kvar. Och vad kommer att hända efteråt? Och ni har kanske funderat i ett bolag. Så jag tycker att det vore bra om vi börjar från den sidan och sen försöka hitta vilken lösning inom 10 år kommer att vara på fall med en bra lösning eller 20 år och sen jämföra med den som vi kan göra. Så, vad är det mål? Ja, det är en bra fråga. Hur resonerar ni? Hur länge ska du hålla det ni gör med er jobb? Ni tar Rinkeby som du sa, Lasse. Ja, så det är naturligtvis korrekt att svara på den frågan, för då är det inte på rätt typ av åtgärder. Det beror också på vad forskningen kommer att visa i framtiden. För det vi gör i energifrågorna idag, det kanske är det bästa idag. Men det kanske är så att om 10 år, så kanske, om vi gör en åtgärd idag, vi räknar hem den på, vi kanske räknar på 30 år, så ekonomi i den här frågan. Det kanske är så att det finns en ny åtgärd om 15 år som vi kan räkna hem igen. Det är inte alldeles enkelt att säga att det är utifrån den tekniska statusen att den här åtgärden ska fungera i 30 år. Men det är ingenting som säger att åtgärden kommer att bestå i 30 år. Men jag är lite grann inne på det också, att vi som fastighetsförvaltare kanske måste ta till oss lite grann här. Vi väntar så länge med att göra åtgärder i många fall. Så att när vi väl ska göra det så handlar det om att blåsa ut hela huset. Det är nog kanske inte den smartaste lösningen när det gäller fastighetsunderhåll. Det finns ju boende i huset också som man måste ta hänsyn till i det här fallet. Den här principen som man har som privatperson när man underhåller någonting, den ligger på en annan nivå. Då gör man ju lite grann efter att om nu börjar staketet bli klara färger och målade. Vi väntar kanske till att man måste byta staketet. Det kanske är en planeringsfråga för oss som är fastighetsvalt, att vi kanske är lite dåliga att planera om fastighetsunderhåll. Ja, vad gäller horisonten då, jag som representerar familjeägt bolag, vi ser ju nästa generation som horisonten för fastighetsägande, för det är ju 30-40 år till när vi går in och renoverar. Men sen det här att man väntar så länge och inte gör som den som äger sin fastighet mera privat, det hör ju också ihop med hyressättningssystemet, att det är väldigt lönsamt att göra ingenting under en massa år för att sen få upp hyran rejält när man gör en stor standardhöjning. Så att det är ju också där som vi måste visa på effekterna av det system vi har. Att kunde vi arbeta lite mer i dialog med våra hyresgäster, med kunderna, och hela tiden anpassa efter deras efterfrågan och förändrade behov och också få betalt för de investeringarna, då tror jag att det skulle bli mycket mer underhållet. För att det är klart att hyresgäster vill ju ha fina, välskötta områden. Och jag tror också att de vill betala för det. Alltså, när jag som fastighetsägare målar om, eller köper en värmepump eller vad jag gör, så gör ju inte jag det i första hand liksom, för att det ska vara lönsamt. Eller, jag gör ju det för att jag tycker det är trevligt att huset är omålat. Eller tapetserar eller fixar på andra saker. Jag tror de flesta som har ett eget boende ska de som bor i hyresrätt behöva lida av att det ska vara lönsamt. De kanske också vill ha trevligt. Vem vet, kan vi fråga dem? Det kanske går att basera hela ekonomin på det. Jag tycker det är jätteorättvist. Jag har både ett eget hus och en hyresrätt. Så jag kan jämföra lite. Ja, visst. Vi kan titta i backspegeln på de här tunga underhållsåtgärder som de fasader som har. De hus vi ger oss på nu, de är ju 30-50-60 år gamla. Så det här renoveringsfönstret, det är nu vi har chansen att ta det. Och då bygger komplexiteten i frågan på. Om vi tar fasaderna, om vi inte då tar fönstren och bevarandevärden och flera saker. Så, jag försöker ha en lång horisont när vi funderar på frågorna. Sen vad som är rimligt och vad som är möjligt återstår att se. Jag kan bara säga att det är lite reglerna för oss, men inte ens regler. Man kan ju konstatera att mycket av det man ser i både villor, alltså egna hem,
och radhus och så vidare och bostadsrättslägenheter. Det är ju ganska stort resursslöseri när man byter kök och badrum varje gång man byter ägare. Det är ju något som man verkligen kan ifrågasätta hur länge man håller på med det. Man ser ganska mycket som är rätt nytt som rivs ut för att man har mer om modet sker. Det är en annan. De trivs väl också. Erik? Ja, när jag skrek ut där, det kan ju inte komma som en chock det här renoveringsbehovet. Och det är ju inte början, som miljonprogrammets upprustning börjar ju inte nu. Den började ju nästan direkt efter det var byggt. Då började man av olika skäl renovera. Det som jag tycker är skillnaden nu är att i början kanske man gjorde det av sociala skäl och sen fanns det stora rot. Pengar. Nu har man energifrågan som vi alla pratar om. Men det är att det är alla tre faktorer man kan säga. Det är energi, alltså hållbarhetsfrågorna, det är upprustningsbehovet och det är integrationssegregationsfrågorna. Det är alla de tre samtidigt som driver på. Och där tycker jag det är ganska tydligt att det är ingen som vet vilken ände man ska börja i. Det finns inte en tydlig modell för så här gör vi. Och de där riskerar ju att slå ut varandra. Om jag pratar för våran del, så vi känner oss inte alls överrumpade eller chockade att vi får en renoveringsbehov. Det står så att vi är inte riktigt där ännu. De husen är inte så hårt slitna så att det är de som vi ska ägna oss åt precis nu. Men vi ska säkert göra i vissa av dem som har en sämre byggkvalitet behöver vi göra åtgärder. Och den sociala faktorn är tung, energihushållning är tung. Men rent tekniskt så är vi inte utvärdande. Jag tycker miljonprogrammet, och prata om miljonprogrammet svepande som en enhet, jag tror inte det var det du gjorde nu. Men en nyansering i det här debatten om miljonprogrammet tror jag inte långt. Jag håller helt med dig, precis det du säger. Det är ingen överraskning. Det är, de har kommit i en ålder nu, de här husen, man behöver rusta. Och det är inte så att det är mögel och ohyra och att vattnet rinner på fel ställen om man ser det liksom generellt. Vilket man ibland får känsla av när man lyssnar på debatten. Att följa Eriks fråga då lite grann. För att jag kan så mycket om hela systemet, men första frågan var, tror ni är det sant att det finns flera möjligheter? Jag menar, det som jag tycker är roligt i den inledningsdiskussionen, när man tittar på möjligheterna som finns i ett problem. Och jag tror forskningen brukar definiera problem, och lösa mycket problem. Och möjligheter är mer svårt, för det kan leda någon annanstans, det kan leda någon annan. Vi har en fråga vi svarar på. Och då kan vi sälja frågan till den södra möjligheten. Man kan sluta med andra frågor. Det är inte men jag vill fråga, tror ni att det finns möjligheter att göra någonting som kommer från att det finns flera krav som uppstår samtidigt? Jag kan säga att det finns energifrågan och det finns i vissa fall en social fråga. Och det kanske finns innovationer, det vill säga åldringsbyggnads åldersfrågor. Och är det så att i att svara alla tre att man kan tänka sig möjligheter som man kunde inte tänka sig att man skulle bara lösa energifrågan? Och om det är så, och jag tänker mycket om identitet eller identitetsbyggnader och sånt. Hur skapar det forum eller vilken forum finns nu idag om det är så att lösa ett problem omkring energi kan ge en möjlighet socialt ändra en lägenhetsorganisation. Vad har vi för forum som de olika frågor som kan vara diskuterade på samma plats? Så vi ser det här plötsligt. Ah, men det finns någonting vi kan göra här som vi kan inte. Välkommen ut till Husby i helgen. Vi har öppen dialog. Allt det där pågår. Ja, för det är väldigt bra. Men det kan ju vara för mig att jag håller kanske med allihop om det. Men det är bara att det är den som lyfter den. Alla de där diskussionspunkterna finns med i det vi jobbar med. Jo, okej. Alltså forumet är vad det är. Ja, i Husby råkar just nu vara på lördag öppet hus. Så
som är en andra steg i en öppen dialog med 5-6 tusen människor som har lämnat synpunkter. Och som är en av utgångspunkterna då för den förnyelse som vi jobbar med. Och där energifrågor, förvaltningsfrågor, tekniska frågor, sociala frågor, allt detta finns med. Så att jag skulle vilja påstå att den processen är igång hos väldigt många idag. Med alla de aspekterna i Danmark. Sen finns det aldrig en enda lösning och det är ju rimligt. Jag skulle aldrig egentligen vilja använda lösningen på det eller det problemet. Ju äldre har blivit desto mer insett att det finns bara utveckling, processer, förändring. Det finns inte en lösning med stort L. Jag satt och tänkte på ni som representerar bolagen här, förvaltningsbolag. Finns det något fel för er att fundera på era affärsmodeller? Det har olika saker uppe, till exempel det här med för Stockholms del då att försäljning av delar av beståndet till bostadsrätter. Man skulle kunna tänka sig att man skulle kanske kunna gå in som också underhållsdriftbolag i att kanske tjäna pengar på en bostadsrättsförening. Det här med energifrågan, att vi kanske går till att husen blir också en producent, en lokal producent. Vet att Vattenfall och Eon och de stora jättarna, de börjar ju flytta sig från producentsidan till användarsidan. De ser att deras affärsmodell är hotad att bara liksom producera mer och mer, utan de måste också titta på effektiviseringssidan. Sitter ni och de olika bolagen och funderar på det, om ändrade så att säga ändrade roller? Det är ju en grej som Yngve och jag brottas lite med nu. Och det är det att tittar man på samhället så får vi olika mål. Vi kan bara titta i Stockholm. Att vi har ju ett energihushållningsmål, vi har ett koldioxidutsläppsmål. Tittar vi på Fortum som också, Fortum därmed samverkar med Stockholms stad. De har ju ett annat mål. Och vår målsättning går ju stick i stäv med deras koncept egentligen, därför att vi pratar ju om att vi ser in med värmeåtervinning, då drar vi undan värmeunderlaget, då kan inte göra så mycket el och så vidare. Ja, vi pratar ju om att eventuellt få köpa in egna vindkraftverk för att försörja mina värmepumpar till exempel. Och det här är ju ett problem som inte vi styr över egentligen. Man kan nämna till exempel Akademiska huset planerat för det här banorutbyggnaden mellan KTH och Stockholms universitet. Där tänker de överhuvudtaget inte ha någon fjärrvärme om man har. Nej, jag sitter med i samma företagsgrupper och det är ju så här att vi är ju det enda företag som har valfrihet, att vi har ju en stor egen produktion, vi har ju egen fjärrvärmeverk. Och jag går ju mot fjärrvärmeställning och i förlängning att det dras ut fjärrvärmeverket också. Men det är ju ett Stockholmsfenomen. Hade jag suttit och valpat upp i Boden skulle jag aldrig resonera de här termerna med 99,5% pris och ett fjärrvärmepris på halv hälften mot Stockholm. Men jag har ju tolkat min roll att jag ska skydda Stockholmshem och deras hyresgäster. Hörrni, klockan är faktiskt nästan 12. Ska vi göra så att vi släpper in på berätta för ni är upp. Gärna det. Men jag föreslår att ni reser på och kör lite gymnastik på stället om inte annat som ni orkar kika på någonting. Eller att jag får igång maskinen.